Hi YouTube, this is Frida and we used to work together at MSI. Varför ska man köpa MSI? För att vi är bäst, vi är snällast. Bäst i test. Snällast. Roligast. Mikrotest. And during this time, we became friends. This is just cute. Oh. So here? Okay, like this. Oh, so good! Today, I'm gonna visit her new apartment for the first time. And today's video is gonna be a little bit different from what you're used to on TikTok and Instagram. It's gonna be more slow, no elaborate cuts, and no background music. Just two people hanging out. I hope you like it. Det här är inspirationen. Till den här. Oh my god. Jag vet inte, jag skäms lite. Det var, Varför det? Nej, alltså för det är ju bara en hobby liksom. Jag vet inte vad som är... här. Wow. Oh. This is a hobby. Ja. Va? Nej. Så kolla den här liksom. Alltså hur gör man en så här? Tell me your process. I don't know. Släng lite färg. Man bara, aha, det blir som man bara slänger lite färg på. Alltså. Jag gjorde lite rosa och så bara okej, det är lite tråkigt. Och så kluttade jag ut lite klutt här. Och sen visste jag inte vad det skulle vara. Så bara råkade det bli ett sånt här. Ja, och så blev det... körsbärsträd. Ja, det lade jag till. Alltså det här rosa färgen har jag lagt till efter kluttet då. Och sen tänkte jag, ja men en fågel. Det är inte så svårt som det ser ut. Alltså det är verkligen bara vitt och lite brunt. Okej. Jag klipper in en bild när jag har försökt. Men det är verkligen inte, just det där är ju liksom inte svårt. Alltså det är ju verkligen så här. Fast det är ju liksom så här, typ. Ja men där är ju bara jag haft vitt och lite grått. Aha. Och sen, alltså jag lovar, det ser fancy ut. Men det är, jag tror tricket är att få det att se fancy ut. Faktiskt ett trick. Det är att ha mer än en färg. Typ här bruna, jag har 2 olika bruna och det ser fancy ut. Ja precis, det är det. Alltså det är det som gör det fancy. Typ samma så här, det här vita och typ också bruna. Det ser fancy ut för att det är liksom 2 färger. Men hur gör du det liksom? Du vet att det är, för här den ligger ju typ som en skuggning eller nästan. Ja, exakt. Alltså först målade jag bara det här vita för jag tänkte det ska vara vitt och snyggt. Sen så tänkte jag man kanske inte ska ha det vitt för att det stack ut väldigt mycket. Och då tänkte jag men lite brunish. Och då blev det så tänkte jag men man ska göra lite skugga också så lät till lite extra mörkt liksom under. Och lät vita typ vara kvar så att det blir lite solljus. Ja. Men för när du gör det, tänker du liksom att solen är på något ställe? Nej, tänker du på ljus när du... Alltså, ja, men samtidigt inte så här jättemycket för att jag satt typ, alltså det här var mitt i natten, jag ville bli klar Mitt i liksom. natten? Ja, alltså, för jag började liksom på dagen och sen så gjorde jag lite och så skulle den torka och sen kom jag tillbaka och bara, om jag ska typ fixa den här typ bron. Och så tänkte jag, om jag kan inte låta färgen torka, tänk om det blir fel, så jag måste göra det nu. Och så satt jag mitt i natten och höll på med det här. Så tankarna var ju inte helt i linje kanske. Men jag tänkte att det ska vara ljus någonstans här. Ja, nej, men ändå om... Så det var alltså, liksom det som var tanken. Om den här är gjord utan sån tanke, alltså talent säger jag bara. Då har man väl... Nej, men, alltså jag tror faktiskt, jag tror att alla hade kunnat göra en relativt lik. Faktiskt. Cut to my picture. Men jag tror faktiskt det. Alltså det är inte så, det ser väldigt, men det är verkligen bara för att det är massa färger. Så att det ser tänkt ut, men det är inte tänkt. Jag tror att jag hade tur att det bara blev bra. Just den här. Det här var typ den första jag gjorde också. Det var den andra, den var den första. När solen ligger på morgonen i alla fall så skiner det väldigt, väldigt mysigt. Som man ser från vissa vinklar. Ser lite, typ. Kanske typ från den här vinkeln. Just nu ser jag, här ser jag. Den är den jag har lagt mest tid på. Men det är inte den jag tycker är bäst liksom. Den här stora här? Ja. Alltså jag har lagt jävligt mycket tid på den men jag tycker inte det är den bästa. Men den är, ja, det är mycket tid som har gått till. Alltså det känns ju verkligen så. Det är mycket
Alltså det är små detaljer ja. typ. Alltså jag vet inte om man ser så mycket. Men alltså det är verkligen mycket. Och typ, alltså jag har ju hållit på och gojsat runt med allt möjligt. Alltså de här texturgrejerna. Det är egentligen att vi hade spackel över hemma i källaren. Så jag bara, vi kanske borde slänga spacklet typ. Men så tänkte jag, kan jag testa och göra något med det? Alltså, så här, för nu har jag kommit in i modet att det är bättre att jag bara börjar och gör någonting. Om det inte blir bra kan jag måla över det. Eller om det inte är bra kan jag bara slänga den. För det här är mest bara att kunna koppla av och göra något så här med händerna istället med hjärnan efter jobbet. Mm. Alltså jag är sjukt imponerad. Ja, men det här har ändå varit väldigt nice satisfying att göra alltså i hjärnan typ. Mm. Men jag tycker det inte blev så bra som andra har blivit. Men den var ganska satisfying att göra och har tagit jävla lång tid. Ja, men jag gillar verkligen alltså så abstrakt liksom. Ja, den är art. väldigt abstrakt. Men det är så här. Typ den här gjorde jag mest för att min systerdotter, jag tänkte att jag ska måla något på den så här typ en bakgrund och så tänkte jag ska måla något över här sen. Va? Det här ser ut som ett typ inslaget paket. Ja, alltså jag älskar typ färgerna. De går så fint tillsammans. Alltså rosa och orange känns som att det är en färgkombination som borde användas oftare typ. Men alltså hur får du det så rakt? Alltså det är inte rakt, det är därför jag har de här vita strecken emellan. Ah! För i början var det är inte egentligen så rakt. Det är jätterakt. Men jag har lurat folk. Ja. Alltså, det är det. Man måste bara så här, även om det är misstag så lärde du ju bara att fixa dem så att det inte syns. Och så wow. Wow. Lurade alla som kollar på det. Ja, wow. Men så här, mysigt. Jag ska måla någonting i mitten men jag har inte riktigt kommit på någon bra idé. Men Jaha, jag du ska lägga till något? Ja, jag tänker att det här ska typ vara en bakgrund och så ska jag måla någonting så här. Någonting här. Mm. Bara, för jag tycker så här, den är fin men den är ganska simpel liksom. Jag tänker om jag ska göra den till min systerdotter får det vara lite roligare typ. Mm. Lite barnsligare kanske. Jag har inte kommit så långt. Alltså så fint. Jag gillar verkligen, alltså den här är också Ja, liksom... alltså den här tror jag typ är min favorit. Den här. Bara för att den blev väldigt smooth och typ, jag vet inte, trevlig. Och bra färgkombinationer också. Jag vet inte, den här blev bara väldigt skön typ att kolla på. Det är något. Ja, men det är något calming liksom. Ja, alltså det är verkligen något. Och sen... Men där är det också några typ detaljer. Eller den här, eller vad är det? Ja, här är också lite guld. Jag vet inte om man ser det ibland i vissa vinklar kanske. Lite så här guld och shimmery. Som jag har lagt på. Bara för att få lite... Så här något intressant, lite djup i det. Mm. Och typ lite in i så här lite grönt. Bara, åh. Så det är nice, för jag tycker ändå man kan se lite olika grejer. Alltså man kan se hav och man kan se berg har jag hört. Och lite allt möjligt. Så någon sa det ser som en inzoomning på en planet. Typ. Aha! Jag bara alltså... Ja, det är en intressant... Faktiskt. Alltså så här. Det var bara, alltså när jag gjorde den så tänkte jag så här. Om jag gör typ som lite vågor typ. Men det känns svårt att måla hav. Men jag ville testa. För jag bara alltså. Okej, det är svårt. Men man kan göra ett försök. Hur svårt kan det vara? Om Men jag inte för den här känns hav. Ja, den här gjorde jag i somras. Då var jag ute på havet och såg jag typ... Alltså det här är ju lite inspirerat från en bild jag såg. Men den blev inte lik bilden. Men blev inspirerad från den. Bara. Så den är ju definitivt havet. Men ja, jag vet inte. Jag funderar på om jag ska måla till en liten båt eller något där också. Det här har vi fixat. Vi köpte special... Så här, vi var tvungna att mäta glashyllan och typ specialbeställa glaset. Aha, för att det skulle få plats liksom. För att kolla. Jag har installerat lampor. Va? Jag vet. Och man kan så här välja hur starkt det ska vara. Nej. Det är sjukt. Shit, vad coolt. Ja, jag känner mig så här händig helt plötsligt. Oh my god. Ja, men verkligen. Jag kan göra grejer. Det tog ett tag. Måla de här små detaljerna var... Ja, exakt. Alltså... So impressed. En collection alltså.
Jag har verkligen vuxit till sig också. För varje gång jag åker typ och flyger då brukar jag så här hitta något så här lite roligt. Och vad kan vi köpa? Har du gjort den här med? Nej, de har satt jag. Men den här har vi köpt till. Kolla visa. Oh my god. De har vi köpt till. Och vi har typ så här skaffat massa... Gud, de här lånar lite tajt. Jag har skaffat massa sådana här små tillbehör. Vi har egentligen shakers och grejer också, men jag tror de står där nere. Shakers och massa små grejer. Jo, och det är precis så med en liten... Den här tror jag fick av min brorsa till och med. Jag fyllde år för typ 7 år sedan. Alltså sjukt länge sedan. Wow. Så här, han bara, det här tror jag att du gillar. Jag bara, ja, vi har köpt en barmatta också. Ja. En barmatta? Ja. Alltså de här. Det är en gammaldags hylla. Men en sån här. Jaha, en sån. Så man kan ställa upp den i köket och göra drinkar på. Alltså det är riktigt. Alltså. Ja, alltså det är alkoholister på proffsnivå. Det är ett helt kök. Alltså man blir törstig när man står här. Man kan ju hitta på något. Jag har aldrig testat det här, men jag köpte något som är alltså sjukt kul. Jag har inte testat dock. Till Victor typ. Julklapp eller någonting. Cocktail smoker. Jag vet inte om Cocktail smoker? Ja, jag har inte testat. Men jag tyckte det lät coolt. Men vadå? Det är... Okej. Man får en liten så här... Wow, fina grejer här. Men man får en liten sån här macapär. Som du ska sätta på drinken, alltså på glaset. Och så ska du lägga en liten träbit här i. Då finns det massa olika. Det finns walnut, oak, apple, cherry. Så ska du sätta det, en träbit i den här lilla grejen. Tända eld på den så att det börjar ryka. Här har du liksom en spade för att få upp träbitarna. Och det här antar jag sen. Och sen typ sätta ett lock på den. För då ska du släcka den och så ska det ryka ut. Jaha, ner i drinken. Så ska det bli en smoked drink. Okay. Jag har inte testat. Nej, jag har inte sett någon sån innan. Och jag vet inte heller vad man ska göra med typ så här en ögonbrynsborste. Men den följde med. Den följde med. Jag var. Varför inte antar jag. Så vi har inte testat men det känns som en cool idé liksom. Ja, verkligen. Någon gång har jag tänkt. Så coolt. Ja, alltså så nice. Men som sagt, det här är bara en sån här pryl jag köpte och bara vad nice. Men sen har jag inte använt det. Eller ja, det är ju inte min present så att det är inte mitt ansvar att använda den. Så jag köpte det bara. Men ändå lite kul typ. Ja. Och, vänta. Vi har sån här fina kaffebönor till espresso martinis. Och espresso martinis. Ja, så på toppen gott. så tar man 3 stycken. Alltså det ska alltid vara 3 stycken. Jag tycker att man gör fel om man gör en. Alltså det kan vara fint, men jag tycker 3. Alltså det är en så vibe. proffsigt. Wow. Ja, alltså drinkar tar man ju på största allvar. Ja. Alltså. Och kolla nu på detaljerna här. Det är trä på sidan här. Det här är trä och datorerna. Shit, det är Fractal Design va? Ja. Alltså så jävla. Fractal Design North. Alltså North, det är så fint. Älskar. Alltså framförallt tillsammans. Tangentbordet matchar ju typ perfekt. Ja, verkligen. Alltså, jag hade egentligen så hade jag ett annat tangentbord först och hade den här till det tangentbordet. Sen så har jag den här nu och då är den för stor. Så jag bara, jag måste köpa en ny. Som matchar storleken. Aha, ja för det är en... Men varför... Alltså det är Keychron båda två. Ja, det är Keychron. Ja. Men det här är en annan size. Det är till en... Precis, där är 75%igt. Mm. Och så tror jag den här är egentligen till 80 eller 96. Ja, det är just det. Den ser lite större ut. Så jag bara, no. För egentligen ska det vara så här perfekt. Men det är den inte. Så jag låtsas att den är perfekt. Nej, men det, alltså matchingen liksom. Matchingen då, alltså det är nice. Så nu är jag bara, Victor, du kanske ska ha en trä också. Alltså det ser så jävlar. Alltså. Nej men jag är kär. Ja. Jag är faktiskt kär. Så jag bara, Victor du måste matcha nu. Det förstår du jag. måste matcha, det här är så himla snyggt. Allt är ju vitt och trä liksom. Ja. Alltså även de här små hyllorna från Ikea. Kan recommend, jag tycker de är fina. Ja men precis, de här alltså, också. Jag har sett dem också. Sjukt. Riktigt nice. Det är sådana små grejer bara. Och man kan gömma lite skit där i. Mm. Så man kan bara välja liksom vad man vill ha. Bluetooth eller sladd eller 2,4 GHz.
Det är svinbra. Wow. Och ska man klicka i, om man har Apple, du har ju Apple. Ja. Du kan klicka i Apple eller Windows. Aha, så det är... Ja, för då ändrar det typ... Och så har du, alltså när jag fick den från början så är det en Apple-knapp. Eller vad är det? Apple och, eller Control. Ja, precis. Command. Jag är ingen Apple-girly tyvärr, men Control eller vad det är. Så får man dem med så byter man ut det bara. Wow. Jag vet. Och så kommer de med så danska bokstäver om man vill ha. Alltså å, ä, ö fast danska. Nu har jag svenska då. Men, för jag tänker att det passar ju mest mig då. Ja. Men det finns. Om man vill ha det plötsligt så fanns det möjlighet att ha det. Så faktiskt kan rekommendera. Väldigt fint. Finns. Links in the description. Ja, exakt. Lite reklam här. Oh my god! Den är så fin! Nej, alltså jag dör. Jag älskar det. Shit, får man... Ja, jag kör lite ASMR. Vänta, du måste sätta micken där. Vänta. Ska vi ta den här micken? Wow. Jag måste köpa ett nytt. Alltså, nej men sluta. Du är my God. alltså shopaholic. Okej, that's true. Och nu tror den att den är avstängd. Okej, den vill att jag ska vara kopplad. Det är därför den håller på sådär. För så fort du klickar så den bara, hallå jag är inte inkopplad till Bluetooth 2. Vilket är min jobbdator. Aha, okej. Den bara, Bluetooth 2. Hallå? Nej men så det faktiskt. Keychron har snygga trä. Ja, Alltså jag verkligen. gillar när man gör något sånt nytt. Mm. Alltså, inte bara standard. Typ som North. Också så här, de gör någonting snyggt. Hey, what just happened? Alltså... Jag måste få fram det här. Oh my god. Installerade min lilla LED-sladd med en sån här smart, vad heter det, knapp. Som man kan klicka på av. Men LED-sladden är inte smart. För att LED-sladdar är så jävla dyra om man ska köpa smarta. Alltså superdyra. Men de här vanliga, den kostar ingenting. Och så köpte jag bara en liten sån här smart uttag typ. Aha, så då kan du koppla in Ja. genom att sätta av och sätta på. Liksom. Och då blir det automatiskt när den startar att den gör alla färger. Men jag bara, det är ganska fint så jag bryr mig inte så mycket. Ja. Sen har man en sån liten kontroll. Så kan man ändra. Men jag bara, alltså, jag gillar verkligen. Ja, det ser Alltså, I like it. Alltså, vilken grej. Kittat. Allt annat är bara så här. Det är en säng. Där. It's a bedroom. Ja. Det är en bedroom. That's it. Lite garderober. Här har vi tequila. Ooh. Vad ska vi göra nu? Vi ska göra... Vad var det vi ska göra? Frozen margarita va? Strawberry. Yeah, strawberry. Frozen strawberry margarita till och med. Exciting. Jag kom på vad ska jag ha. Ska vi bära något? Trippelsekt. Ja, det fick jag. Triple sec? Oh, wow. Jaså? Oh my god. Wow. Och så behöver för jag har den här. Titta. Ja. Alltså, jag kan inte spinna den. Ja, det Men, är som man spinner. Vad Jävlar. kan? Jag är en pro bartender, jag lovar. Ja, mixologist. Japp, det är jag. Jag kan allt. Nästan. Och vi kan ju ta vår lilla Ja, just det, den. drink. Ja, den kan du. I need to help. Och sen kanske vi behöver... Jag vet inte om vi behöver såna här grejer. Jag har inte läst receptet, men kanske. En sån strainer kanske. Kanske. Jag tar med det. Och en liten mixer. Ska vi se. Det här är den bra mixen. Den ska vara. Oj, ska jag försöka hjälpa till med lite mer? Ja, vill du ta dem där? Perfekt. Ja. Okej, nu är frågan, ska vi ställa oss här eller ska vi ställa oss där? Här kanske är bättre ljus i och för sig. Men du kör ofta sån? Ja, men alltså i maträtter också. Det är Just alltså så bra grej. Alltså, Smart faktiskt. riktigt bra. Den får ju liksom ligga i min vanliga låda. Den är inte i barskåpet Nej, utan den precis, är det är en, standard liksom. Vanlig matlådegrej eller vad ska man säga? Mattillagningssak. Muddler. Vad heter det? Muddler? Muddler. Så det muddlar. Jag vet inte, det krossar lite blad typ. Du hör ju, jag är ju en expert. Ja, shit vad jag Ja. kan för det. Du får kanske kolla receptet här också.
Det hände. Man hade sånt. Va? Ja. Var fick du den? Vad sjukt. Exakt varför. Jag vet inte. Men de är ändå, jag tycker ändå, ibland blir det bra. Ska jag säga. Typ, nej okej. Nej, man ser typ inte. Lite nej. svårt. Lite svårt. Jag ska se om jag lyckas få ut. Okej. Yeah, pretty good. Yeah, not Det är bad. en drake. Mm. Ja. Jag har ingen aning om det kommer funka att mixa is. Liksom. Men det blir nog bra. Jag har faktiskt aldrig gjort en frozen margarita innan. Jag tror det är nice dock. Jag gillar det. Ser man att det står? Typ lite. It's supposed to say I'm a De är så svinkalla. Min känsla i fingrarna. Jag gillar drakarna, de brukar ändå bli helt okej. Nu överfyllde jag med lite vatten för den fick en bakgrund, men den ska inte ha det. Men kolla! Cool. Den var cool. Yeah! Ja, men jag tycker ändå de är bra. Ja. Och man ser typ att det står musik på magen. Eller? Jag tycker ändå. Ja, men riktigt coola. Sådana jag vill ta. Ja, sockerlagring då. Behöver man ett mått. Någonting. För att måtta socker och vatten. Och det är jättelätt. Det är hälften vatten, hälften socker. Så man tar typ... Vi gör lite extra sockerlag, tänker jag. Det brukar hålla så här en vecka eller något. Aha. Kanske lite längre, jag vet inte. Jag brukar ha det typ en vecka i kylskåpet. I någon liten behållare typ. Ska vi göra 1,5 deciliter tycker jag. Nu blev det att vi gör 1/4 pint. Engelska mått här. Men det spelar ingen roll. Alltså. Man gör bara lika mycket vatten och lika mycket socker. 1/4 pint här med. Och sen... Det var redan vatt. Jag har redan börjat värma. Och nu ska det bara smälta och sen är vi klara med sockerlaget. Jaha, just det. Alltså- Sockerlag är sån... Sockerlag. Sockerlaget. Sockervatten nu. Ja. Min favoritblandare, trä. Tror det är från Rustad de har de här. Link in description. Vi behöver massa reklam på massa grejer hemma. Jag bara, det här är väldigt bra. Nu mixar vi tills allt har smält ihop till en genomskinlig rinnande sörja. Det låter så himla gott med sörja. Det kan nog värma det lite. Man behöver inte att det kokar, men det ska ju smälta liksom. Mm. Här ska vi ha vårt sockerlag i sen. I den, så fancy. Väldigt fint. Ja. Alltså, vänta, ljudet. Kan man göra ljudet så här? Det är så nice. kul. Älskar. Ja, men titta, nu är det klart här typ. Nu är det i för det har princip blandats snällt. ut. Och inte vitt. Okej, det ska blandas ut lite till. Det är lite socker kvar där botten. Men nästan klart. Det ska bli helt genomskinligt. Det går Helt snabbt. genomskinligt. Ja. Och inget socker i botten då, obviously. Det ska bara vara som vatten fast sockervatten. Wow. Water! Det är som Gotta have saltvatten some- fast motsatt. Aha. Det är sötvatten. Sötvatten. Ja, Sånt de har i sjön. exakt. Exakt. Det är lite dåligt ljus med den där lampan. Du är så van vid Alltså som sagt, jag är van att ha det här ljuset. Liksom. sant. Det är Jag skulle säga occupational hazard. Du är van vid livestreams också. Men då måste de ju också ha massa lampor och så. Ja, då ser man ju ingenting. Alltså så här, så man kollar någonstans och jag bara... Det är verkligen Blir bländad. blind. Ja. Alltså det här är ju ingenting. Det är så här, okej, det är lite ljust. Men det är alltså... Jämfört med såna här proffslampor. Ingenting. Och att det är typ så här 20 000 lampor. Alltså det är inte en lampa utan det är överallt. Vi kan börja med den här. I värsta fall så har jag en stavmixer också. Är det den eller? Ja, men det är den förbländad också. Det är samma grej. Det är samma. Du bara kopplar ihop den typ så. Okay. I den här grejen. Och så är det samma grej. Jag kan säga bara, okej, vi testar. Och så får vi se om det funkar. Vi kan göra typ 2 stycken samma. Den här är ganska
samtidigt. Stor. Den är ganska Ja. stor. Exakt. Så jag tänker vi kör bara på. 3 centiliter tequila. Oh, we love tequila. Ingen så här traditionell tequila med en hatt. De är för sig ganska söta. Alltså jag gillar ändå att det har en charm till sig. Och det här ser proffsigt ut. Och det här måste jag lägga upp på story. Oj, vänta. Wow! Oh This my shot! God. I love this shot. Man ska spinna den egentligen. Ja, jag tror det. Jag är inte helt säker. Jag köpte den för att den såg fin ut. Jag bara, cool. Jag tror att man ska liksom bara kunna Aha, släppa den. Jag vågar dock inte, men det kommer typ skvätta överallt exakt. liksom. Men man ska Det väl typ känns lite kunna... risky. Jag antar att man bara ska kunna... Woo! Ja, det är nog så man gör. Jag kan testa nästa. Nu ska vi ha i lite triple sec. Nu har vi haft för 2 då 6 centiliter tequila. Och så ska vi ha 4 triple sec. Och då ska vi har vi en bra 4. Titta, vi har en 4 till och med. Perfect. Wow. Ja, den har massa olika sådana. Ja, den har en 6, en 1,5, en 3 och en 4. Sen har jag har den här och en till. Och det här är en 3 och en, vad är det här? 2. Oh my god. Perfekt. Snygg pour alltså. Den var riktigt fin. Det var perfekt. Nästan utspänning. Okej, nu ska vi se om jag lyckas. Jag vet inte om jag vågar flippa den här, men vi testar. Nej. Jag tror inte det är så man ska göra. Nej, Nej, alltså, jag fattar inte riktigt. Nej, det känns som att... Jag tror att det kanske bara är ett trickspin. Ja, det känns som det är svårt. Men vi lägger in inuti. typ... Så det här är jättebra. Det har varit såg jag. omöjligt. Ja, shit. Och bara, Vilken grej. wow. Ja, vänta, jag kanske ska hålla lite. Så här, kolla ner. Wow. Oj. Oj. Man får inte trycka för snabbt. Men typ, alltså så här, det kommer ut jävligt mycket bättre än när man gör det för hand, tycker jag. Och så när man trycker för handen så blir det typ att det skvätter upp i ögonen. I alla fall för mig. Alltså en sån måste jag skaffa. Det är jättebra. Alltså, Här måste jag verkligen lägga i. ja, linken chat. Frida, var har du köpt den här? Den är från Amazon. Från Amazon? Ja. Wow, just nu är det 10%, eller? Ja, men jag tror typ att det är minst 10, kanske 15 Om liksom. man använder en kod, vad är koden? Ja, Frida och Ace. Frozen margarita. Vänta, men frozen. Strawberry margarita. Strawberry Ja, margarita. vilket du missar jordgubbarna alltså. Oh my god. Okej. Men det här är ju rätt. Kanske vi kan ta den sista också. Wow, Wow. cool. Och så lägger man lägger i dem så här förresten. För i början la jag dem så här, vilket jag tyckte var mer logiskt egentligen. För jag bara, du ska ju Ja, precis. mosa den. Men så kändes det inte jätteeffektivt för att all juice liksom åkte upp i kanterna då. Istället för att åka ner. Och då googlade jag. Eller jag gick till YouTube och bara, okej, juice eller limepressare. Du ska ha dem så här, men det känns inte logiskt i början överhuvudtaget. Jaha, men för... För att då kommer liksom, den åka neråt. Så här, perfectly. Jag fattar nu. Jag kan ha lite extra. Yes. Smart, rakt ner i mixen. Wow, big brain moment Ja, alltså. det där var givet alltså. Ja, nu ska vi se här då. Titta. Nu har jag gjort första steget här då. Mixa allt sånt här. Och nu ska vi med jordgubbar. Strawberries. Frozen. Det ska vara frysta. Faktiskt. Den här saxen har jag vunnit i julklappsspelet. Oj. Ja. Bra vinst faktiskt. Bra tips till nästa julklappsspel. Man kan köpa. Kolla. Det var ganska många jordgubbar faktiskt. Alltså det här ser gott ut. Och det är en kvar. Måste ha. Perfekt.
Satisfying. Nu ska vara is. Jäklar vad skillat, det där var meningen. Så här då. Jag fick ut alla. Wow. Snyggt. Okej, nu får det inte plats mer. Jag tror det här är ungefär 300 gram jordgubbar och 100 gram is. Ish. Det är ingen science. Det är ju vibes bara. Oh, I will steal that quote. Okej. Jag hoppas att den här kommer vara kraftfull nog att den ska kunna göra det här. Vi får se. Maybe. Man vet aldrig med den här. Moment of truth. Som jag kommer behöva lägga om allt i en annan. Jag skulle säga att det funkar. Det här man lägger över typ så här hissmusik istället för ja, monsterljudet. Alltså. Oh my god, det ser jättebra ut! Wow! Vänta, det är en klump där i och för sig. Trycker ner den. Okej, en gång till. Cue som elevator music. Typ sådär kanske. Moment of the truth. Nej, det är en till jordgubbe där! Nej! Var kom den ifrån? Det kanske är lite jordgubbe här, jag vet inte. Där är jordgubbe. Eller en isbit. Okej. Man kanske ska låta det mixas lite längre än vad vi gör. Men det ser... Som sagt, ingen science, det är just vibes. Ser väldigt professionell. Jag är ju en professionell mixologist. Bartender. Mixolog. Mixolog. Meteorolog. Ja, det är det. Okej. Nu får vi se då. Okej. Wow. Det där måste, that's it. Det måste. We got it. Ja, här får bli en sån här pour. Ska man också hälla och se. Okej, det här verkar funka. En droppe till. Lite extra socker har man inte dött av liksom. Nej, inte alls. Nej. Vad gott. Det är som sockerglazing på jordgubbar. Riktigt jäkla bra alltså. Och de hoppas på, nu har jag gjort för mycket för att den här kommer bli proppfull, men vi ska fylla på den här ändå. Med sockerlagen. Ja, just det. Det är så vi sparar den liksom. Ställer man den säkert sådär. Ja, det är nog ganska bra. Det kanske blir perfekt. Oj. Oh my god. Look ja, at that. Så, ja. Det var ju perfekt. Det är det jag säger, man bara lyssnar på vibesen så blir det alltid bra till slut. No science, only vibes. Exakt. Wow. Jag har folk som inte håller med mig. I min omgivningskrets. Som blir väldigt oroliga när jag ska laga grejer. Och jag bara, det blir nog bra. Men det blir bra, jag bakar bröd igår och det... Ja, men jag håller med bra. faktiskt. Jag tycker också om man bara kör. Exakt. Okej, nu cue the elevator music igen. Något sånt där tror jag blir bra. Nej, den ser ju perfekt ut. Alltså kolla på den här färgen, den är ju fin färg. Cool. Ja, man blir riktigt törstig alltså. Ja. Är det genmodifierade jordgubbar? Varför är han så rädd? Det ser för god ut. Okej, det här kan man göra. Det är extra tips.
Du tar lite lime, gosar runt sådär. Jag har ju liksom redan mosat de här limesen liksom. Sant. Smart. Och bara tar man fruktköttet och bara kör lite så här. Ja, man kör lite som man tror är bra. Och sen, gud, har man I think I know. salt. Och så kan man hälla lite saltbas här. Och sen ska man göra lite så här då. Det finns nog någon bättre lösning på det här, men som sagt, blir det gjort så räcker det liksom, tycker jag. Titta. Wow. Oh my god. Ja, men jag skulle säga att det här är pretty good. Yeah. Lite art här också på sidan. Alltså det här ser så proffsigt ut. Ja, så. Som sagt. Det är vibesen bara, de talar. Mhm. Sen bara kör man några varv. Tills det känns som att det är lite till coatat. Ja. Där var det lite mindre. Och så kör man nu, kolla. Oj, oj, oj. Så fin. Wow. Det är riktigt festligt här. Verkligen. Så nu. Jag tror det här är mer än 2 glas. Oh my god. Okej, vi kan börja lägga här lite. Vilken pour. Oh my god. Jag tror okej, det blir nog perfekt för 2 glas här. Ja. Ja, den ser tjock ut alltså. Thick. Ja, men det är då den som godast. Det betyder mycket jordgubbar liksom. Mhm. Ej, kolla! Wow. Okej, rinn inte utanför. Stopp och belägg. Smörar upp sådär lite. Smör. Kolla. Alltså det ser riktigt gott ut. Det har en bra textur. Alltså det här blev ju en riktigt bra textur på den. Look at this. Ja, det är bra. Verkligen. Alltså det vattnas i munnen. Ja, alltså det är ju alltså, bara jordgubbar. Jag tänker det hade varit nice med typ vattenmelon, men det är inte riktigt säsong för det. Nej. Ja, vattenmelon har varit gott Vattenmelon också. och jordgubbar. Och det- båda två. och live alltså. liksom. Nej men det här, kolla! Nu tror jag nu har vi gjort en drink här. Verkligen. Wow. Första gången jag har gjort frozen strawberry margaritas då. Va? Det verkar som du var riktigt pro ju. Ja. Du kunde... Talang! Alltså, Fake it till you make it. alltså ha så mycket bra... Så mycket prylar. Ja. Link in bio. Läder eller fejkläder, ingen aning. Men snygga. hur som Fina helst. ändå. Ja, eller hur? Nu ska jag placera dem på bordet. Link in bio. Bordet är köpt på... where? I don't know. Jag köpte den när vi fick med den i lägenheten. Då sa de bara, vill du köpa bordet? Jag bara, ja, varför inte? Dansk design. Dansdesign. Ja. Men de här guldiga grejerna, de kommer från Tradera. Jaha, ja. Ja. Cirkulärekonomi. Ja, ja, ja. Hållbarhet. Hållbarhet, Det gillar vi. big. Sen de här små gula, de är från Åhléns. De små gula. De här mindre, små gula liksom. Men de här lövsjöljusstaken, det är ju faktiskt platterat guld. Är det så? Ja. Jag tror det står det där på, eller? Ibland står det, jag tror.
Jag tittar 24 karat guldplatinering. Eller Wow. platering. Ja, platerat. Ja, riktigt Ja, fint ska det vara. Ja, men det är ju begagnat. Det är det, det som är tricket, vet du. Kanske... Kanske hämta vanliga tändstickor som är lite mysiga liksom. Jag vet inte om man ska göra det, men jag brukar göra så. Annars blir de så långa, de här vekarna. De brinner som facklar liksom. Det är inte min vibe. Men de ser gulliga ut innan. Typ något sånt. Där, solstickan, eller vad det är. Ja, den är ju Åhléns. riktigt Åhléns alltså. Ja. Jag tror till och med det finns på Servera också. Oh. Nu. Här ljuset är tänt. Känns lite så här adventsvibe. Ja, precis. Nu tändas 1000 juleljus. Oh my god. Och så Lucia. Ja, har inte du varit Lucia? Nej, eller alltså man har varit så här Lucia när alla är Lucia, men för det är ju typ alla barn. Alla är Lucia. Alla är Lucia. Du är Lucia, du är Lucia, du är Exakt, Lucia. man kan inte låta ett stackars barn inte vara Lucia liksom. Okej, nu blir den klar. Ja. Oh. Skål. Skål. Hur mycket salt jag Ja, fick. jag fick också mycket massa salt. Jag bara, smakar lite salt, men... Okej. Det var lite för mycket salt i början. Men det smakar väldigt mycket jordgubbar. Väldigt fräsch. Det här, fast en sommardag. Det hade varit så... Och en solig en dag. Ja, precis. Inte något lite Mitt i svart. natten. Ja. Nice. Nej. Låt dem inte smälta för mycket, det är en tips. Precis. Men nice, tack för att ni tunar in. Likea, subscriba, följ Frida. Exakt, jag är lite överallt, jag vet. Okej, ha det bra. Hej då! Ja.